En ny undersökning visar att svenskarna har en nästan övertro på UDs möjligheter att hjälpa till, även i situationer där vi faktiskt inte kan hjälpa till. Vad tycker du om det? Är det liksom något du är orolig över? Ja, det tror jag. Jag tror på något sätt så tror jag också att vi kanske blir offer för vår egen framgång. Alltså när vi nu lyckades väldigt bra med Libanon-evakueringen, där du också hade en viktig roll, så ser vi ju att det här skapar förväntningar även till vardags. Alltså om vi kan göra allt det där, varför kan vi då inte hjälpa enskilda på samma sätt? Och vi får många frågor på det temat. Varför har vi olika system och regler? Varför kan man få hjälp i det ena fallet men inte i det andra? Och varför är det så? Det beror just på att det inte handlar om extraordinära, mycket speciella situationer där det inte finns några alternativ. Alltså då går staten ibland in med ganska omfattande operationer som vi kan inte ha beredskap för att göra dem i varje enskilt fall. För vi ska göra så bra jobb vi kan, men vi har också ett ansvar för att hushålla med skattebetalarnas pengar. Det finns gränser för hur mycket man vill betala för att ha beredskapen, förstås. Var går vi in och hjälper till då? Ja, alltså om vi nu talar om de stora katastroferna så är det en sak som vi tittar på med hjälp av Mats Svegfors och den kommitté som vi har som regeringen har tillsatt. Så där väntar vi väl fortfarande på ett svar, men helt klart så ska det vara i mycket, mycket speciella fall. Och det ska vara i de fall där den enskilde inte kan ta ett eget ansvar. Exempelvis där man inte kan ta sig hem ur en krigszon, varken för egen maskin eller med hjälp av försäkringar eller resebolag eller någonting annat. Då kan staten möjligen gå in, om det är praktiskt möjligt. Kan UD vara tydligare i vad UD kan och inte kan göra? Ja, vi försöker vara tydliga nu, och jag tycker det har blivit lättare för oss att föra den diskussionen. För ett par, tre år sedan och runt tsunamin så var det svårt. Allting vi sa som hade bäring på vad vi inte gör eller vad vi inte kan, det tolkades som att vi inte var förmögna, kanske inte hade en förmåga som vi borde ha. Nu försöker vi vara lite tuffare och tala om vad vi gör och vad andra gör. Och det är viktigt att vi inte använder språkregler av typen vi gör vad vi kan. För det är väldigt mycket vi kan göra som vi inte bör göra. För att någon annan gör det bättre eller någon annan har betalt för att göra det. Kan du ge något exempel där någon annan kan göra någonting bättre än UD? Ja, det finns sådana fall. Nej, skämt åsido. Så ett sådant exempel är förstås, ett uppenbart exempel är räddningsexpeditioner i Himalaya till exempel. Många bergsklättrare som försvinner där, och där staten skulle kunna hyra helikoptrar. Staten skulle kunna kasta sig ut i räddningsarbetet, men det gör vi inte. Det är en fråga för värdlandet där man befinner sig och möjligen för de försäkringar som då klättrarna har. Den här övertron på vad UD kan och inte kan göra, framförallt vad UD kan göra. Ja. Varför finns den? Vad kommer sig att det är så? Varför tror svenska folket att vi kan göra mer än vad vi faktiskt kan? Ja, det där kan man se från olika sätt, tror jag. Ett tag så tyckte jag vi hade en märklig kombination av låga förväntningar och höga krav. Alltså man krävde mycket men tyckte samtidigt att UD var ganska inkompetent. Sådär. Den här övertron på UD och ja. UDs förmåga att hjälpa till. Ja, förlåt. Just det. Jag tror mycket av det bottnar i vår egen vällovliga ambition av att göra så mycket som möjligt. Vi vill göra ett bra jobb. Och på alla våra drygt 100 ambassader så vill man göra ett bra jobb. Så man sträcker sig nästan ut över det som är praktiskt möjligt. Och till slut så har man skapat en egen praxis och man har lyckats i några fall så att den enskilde hoppas att få samma hjälp nästa gång och nästa gång. Och till slut så har vi ett eget informellt regelverk som går långt utöver det som riksdagen en gång har gett oss. Vi gör mycket mer, mycket, mycket mer än vad vi ska göra egentligen. Gör UD någonting för att ändra på den här, så att säga, övertron? Ja, vi försöker att vara tydligare när vi pratar med svensk allmänhet. Alltså när vi är på mässor eller när vi pratar med journalister som idag, så försöker vi vara ganska tydliga med vilka resurser vi har, vilket uppdrag vi har. Sen har vi också på KC en ständig diskussion med ambassaderna ute där vi diskuterar enskilda fall. Och det är nog oftare så att KC bromsar snarare än gasar. Väldigt ofta så håller vi tillbaka ambassaderna och säger nej, det behövs inte, gör inte det. Och det är klart att det är lättare för oss att göra det hemma. Den som har
den enskilde hos sig, den som står inför en gråtande mamma eller inför någon som har råkat illa ut, har mycket, mycket svårare att säga att det här är inte statens ansvar. Men det ligger på vår roll att bromsa lite. Vad tycker du att en person som är på väg att resa någonstans, vad ska den personen tänka på? Jag tycker, det som vi alltid säger och som är viktigt också, det är att man ska ha en bra försäkring. Är man ung så ska man inte räkna med att man reser på mammas och pappas försäkring. Särskilt inte om man har börjat plugga i en annan stad, för då gör man inte det. Absolut inte. Sen ska man tala om för släkt och vänner var man är någonstans. Och jag tycker också att man ska gå in på vår sajt ud.se/resklar och tanka ner alla de mobilnummer som gäller i landet dit man ska. Alltså larmcentraler, polismyndigheter, allt möjligt finns där. Går man in där så får man det rakt in i mobilen och då har man dem om det händer något.